Idag startade en av Sveriges största antikmässor här i Helsingborg. Men redan efter 3 timmar gick larmet. På 5 minuter har de tagit 2 ringar med diamanter. Det ena var en Rolex-ring med en diamant på 0,50. Det andra var en Mercedes-ring med 8 små diamanter. Det låg längst fremme i måndagen. Man såg ju, vi höll på med en kund med lite billigt smycke. Men jag såg liksom i ögonen var någon som gav mig titta lite nonchalera där gick runt igen. Så frågade någon vad man har på hyllan där. Och då måste man liksom titta så någon måste ha tagit in en arm. Du ser att de måste gå runt för att komma in och få in en arm långt in här. Tjuven eller tjuvarna kom över 2 väldigt speciella ringar. En Rolex-ring och en Mercedes-ring. Båda mansringar med diamanter till ett värde av ungefär 18 000 kronor. Och Greta är övertygad att den frågvisa kunden hon hade just då samarbetade med tjuven. Det måste vara 2. Den ena killen stod och frågade många saker. Tillfället gör tjuven heter det ju. Men trots mycket värdefullt och mycket lättillgängligt på mässan har de tidigare inte varit utsatta. Hur vanligt är det med stölder på en sån här antikmässa? Det är mycket sällsynt. Så att det händer, möjligtvis kan det hända någon gång, men vi har varit väldigt förskonade än så länge. De flesta utställare är väldigt uppmärksamma om de har extra dyrbara grejer. Jag var med i 30 år, aldrig hänt mig. Jag har varit på mässa i 30 år, aldrig någon har studerat för mig. Jag brukar ögonen öppna.